Här har jag Otto. Min det här fick jag just när jag var under 1 år. Och den här har jag alltid tyckt om. Så den har jag ibland med, men den brukar nog vara hemma. Sen så glömmer jag den ändå. Sen så går det dåligt. Faktiskt, jag har ingen aning varifrån han är. Men jag tror att Otto kommer, jag spelade ishockey ungefär 5 år. Så då hade jag en kompis som hette Otto som jag var helt bra kompis med. Sen så var det här kanske bara på skämt som jag sa att han hette Otto. Sen så tyckte jag att inte kommer jag på något bättre, så jag är kvar till Otto.